Se fem noll nio eller matte 2b eller matte 2b sì för matte 2 det är 25 10 då. Här säger den hur många år tar det för en investering på 100 000 kronor att öka till dubbla värdet om värdet ökar med 10% varje år. Oj, det var... Ja, det är lite för mycket där, men vi ska väl titta också. Så har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Och a är det... C är 100 000. Och sen dubbla värdet, så det måste vara 200 000 här. Här är vi säkert nu då. 200 000. Det blir särskilt 10%. Så förändringsfaktor är lika med N plus 0,10. Alltså 100% plus 10% är 1,1. Vill ni göra på det här sättet, 100% plus 10%, det är också okej. Det blir 110%. Men när ni räknar, ni måste räkna med decimal form. 1,1 upphöjt till x. Hur många år tar det? Och då, ja, vi har inte lärt er om logaritmen, så vi tar det grafiskt än så länge. Så om vi tittar på graf då. Tittar på graf här. Så har vi 100 000. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till x. Och sen det andra är 200 000. Så. Och sen draw. Aj. Så zoom. Auto. Hoppas att vi ser dem bägge två. Ja, där är det. Vi ser dem bägge två. Och då ser ni där. Aha, det är dags för eleverna att åka hem. Vad är det? Just det. Så har vi G-sold. Och sen intersection då. G-sold igen. Så ser ni att det tar 7,27 år. 7,3 år. Alltså x är lika med 7,23 år. Ja, mer än 7 år i alla fall. Det var inte så. Ja, men kanske. Det är okej. Det är redan dyrt den här 10%. Så om ni ska låna någon gång, 10% är redan dyrt. Därför du kommer att betala lika mycket efter 7 år, om man säger så. Ja, det var den. Jag såg att jag har skrivit fel där. 27 år skulle det vara. 7,27